Ord som jag aldrig tidigare har talats om. Och antagligen inte du heller. Projektet. Det svenska språket utvecklas och förändras ständigt. Det har det alltid gjort, men kanske mer nu än någonsin. Vi är mer anslutna och kommunicerar mer med omvärlden än någonsin, vilket leder till nya slang- och lånord. Vårt samhälle är mer mångkulturellt än någonsin, vilket också leder till nya slang- och lånord. Vi är även latare än någonsin, vilket leder till mer simpla ord och fler hjärndöda förkortningar som ingen annan än personen som skrivit dem förstår. I takt med denna utveckling försvinner många äldre ord som ersätts av nya och språket blir allt mer vardagligt. Svenska Akademins ordlista från året 2015. Ja, ni vet den som introducerade ordet hen och skapade massa kalabalik. Det står av 1596 sidor och cirka 126 000 ord. 126 000 ord. Då är det inte så förvånande att det finns tusentals svenska ord vi väldigt sällan eller ens aldrig använder i vårt vardagliga tal. Idag tänkte jag titta lite närmare på några av dem. Jag har valt ut några av dem i min åsikt mest intressanta och undersökt vad det innebär och hur det används. Orden kan vara gamla eller nya och samtliga finns eller har funnits i Svenska Akademins ordlista. Notera att jag personligen aldrig har talat om något av orden, men om du har det så har du och då kan du känna dig duktig. Jag är glad för din skull. Men i alla fall, nu kör vi. Antichambrera, verb. Att uppehålla sig i ett väntrum hos en högt uppsatt person. Från franskans antichambre, som betyder hall eller väntrum. Ja, man kanske till exempel ska på en arbetsintervju på en bank. Man klär sig anständigt och går dit, sätter sig och väntar och ser sig ivrigt omkring efter arbetsgivaren. Då antichambrerar man. Ja, om någon undrar varför det ens finns ett ord, för det här är en väldigt bra fråga som jag inte har svar på. Vi går vidare. Begabba, verb. Förlöjliga, håna. Detta är ett gammalt bibliskt ord som betyder förlöjliga eller håna. Jävlas med helt enkelt. Om du begabbar MC-gänget Hells Angels så har du begabbat fel grabbar. Då kan det vara en god idé att byta identitet och postnummer. Begabba alltså. Prova sig där snabbt 15 gånger. Dionysisk, adjektiv. Uppsluppen vill livsbrusad, orgiastisk, tygelös, extatisk, dittorambisk, bykolisk, paradisisk, översvallande, bacchanalisk, hamförd, förryckt. Detta ord kom efter guden Dionysos från den grekiska mytologin. Dionysos är vinets gud och dramats beskyddare. Alltså jag förstår inte ett ord som betyder livsbrusad och extatisk kan härstamma från en gud som tycker om drama och vin. Drama och vin är inte mig så värst dionysisk. Jag är mer för typ öl och chill. Men alla har vi olika intressen, antar jag. Fäbless, substantiv. Förkärlek, svaghet. Detta är ett fina råd för förkärlek eller svaghet och används precis på samma sätt. Man kan ha en fäbless för något. Exempelvis hade Nordkoreas förra diktator Kim Jong-il tydligen en fäbless för arabiska fullblodhästar, unga blondiner och Mercedesbilar. Nu vet vi det också. Garrottera, verb. Avrätta genom strypning. Vi skippar detaljerna på denna. Gamäng, substantiv. Slyngel, rackarunge. Ordet verkar användas på lite olika sätt, men det är i princip en busig unge som springer runt på gatan och hittar på hyss. Bland annat i Olofström finns det gott om de små jävlarna. Nu har de väl varit upptagna med Pokémon Go ett tag. Men vänta bara tills det är ut, då kommer det vandaliseras igen. Kakofoni, substantiv. Disharmoni, oljud. Ordet beskriver en blandning av olika ljud som inte harmoniserar med varandra. Det passar alltså inte ihop så man får ont i öronen. Det låter skit helt enkelt. Tänk att jag lägger en riktigt drisig screamo-låt över den ljuva klassiska musiken i bakgrunden. Eller tänk en helt vanlig torsdags eftermiddag i ljud- och tonklassrummet. När alla sitter med varsitt instrument och tänker
Nej, men om man skulle ta och spela något ingen annan spelar. Samtidigt som de andra spelar något ingen annan spelar. Eller föreställer jag att en lekisklass på 24 unga får en varsin kazoo och blåser tills de blir svimfärdiga. Ja, ni fattar. Lapidarisk, adjektiv. Kortfattad, hårdknapp. Något som är kortfattat. Oomkullrunkelig, adjektiv. Omöjlig att runka, skaka, omkull. Obestridlig. Innan runka blev ett sexuellt ord betyder det faktiskt skaka, så ni behöver inte tro att jag försöker vara rolig nu. Oomkullrunklig brukar användas för att beskriva något som inte går att bestrida eller motbevisa. Till exempel har politiker en tendens att tro att just deras politik är oomkullrunklig. Fast sen brukar det alltid vara någon som kommer och runka om kullen ändå. Vårda språket! Vadå, lät det konstigt eller? Jag satt en dag hos socialen och antichambrerade. Arbetsförmedlingen hade begabbat mig och skrivit ut mig. Så nu behövde jag få lite klirr i kassan från annat håll. Efter cirka 2,5 timmes väntande steppade äntligen det högsta hönset in. Hon såg allt annat än dionysisk ut och hennes blick sa att hon gärna skulle vilja garrotera mig. I hennes ögon var jag bara en värdelös gamin. Jag behöver pengar! Ropade jag. Ge mig pengar! Man märkte nu att hon höll på att koka över totalt. Hon kallade irriterat på ordningsvakter. Det uppstod kakofoni på socialkontoret och mötet blev relativt lapidariskt. Men jag behöver pengar! Skrek jag medan de våldsamt släpade ut mig. Men deras beslut var oomkullrunkligt. Det skulle inte bli någon kosing för mig inte. När jag kommit ut bostade jag av kläderna, tunnade en cig och började promenera hemåt. Jag förstår inte varför jag inte får några pengar, jag som är så trevlig, tänkte jag. Nåväl, jag får väl prova hos Försäkringskassan imorgon.